Okej, okay, någon måste ringa Guinness rekord snabbt. Okay? Tre videos på fyra dagar. Det måste vara rekord för den här kanalen. Men det är för att YouTube blir bli fett roligt igen. Okay? Det var länge sedan jag kände så här mycket glädje inför YouTube. Det är också därför vi är mer aktiva. Och För ett tag sedan svarade jag på lite frågor på den här kanalen. Jag vet, helt sjukt att jag lyckades kunna svara på lite frågor på den här kanalen eftersom att folk går bananas om man gör någonting annat än nyheter på den här kanalen. Men det är nyhetstorka idag så att jag tänker att why not, vi svarar på lite frågor så får vi se hur det går. Okej, första frågan är, andra kreatörer säger att du fått sparken ifrån Ninton och att du inte har varit manager där. Intressant att följa den diskussionen, om ni kan reda ut vem som har rätt. Okej, det här är en väldigt bra fråga och jag förstår att det är väldigt många där ute som undrar vad det var som hände kring hela den här situationen med Ninton. Men det är inte så mycket jag kan säga om det eftersom att när jag jobbade hos Ninton så skrev jag på sekretessavtal vilket gör så att jag inte kan prata om exakt allt som har hänt. Men det som finns offentligt är ju att på deras hemsida står det att jag har varit en YouTube-manager, sen får ni ta det hur ni vill. Och när det kommer till om jag har fått sparken eller om jag har sagt upp mig själv och så vidare. Jag sa upp mig själv, men det är ju ingenting jag kan bevisa eftersom att om jag ska bevisa detta då måste jag ta fram printscreens från konversationer mellan mig och min chef och så vidare. Vilket skulle göra att jag bryter det här sekretessavtalet så att oavsett vad egentligen, om jag har fått sparken eller om jag har lämnat själv så är det ju skitsamma för jag är inte kvar. Jag hoppas att jag en dag kan bygga upp det här förtroendet igen så att jag kan börja jobba på Ninton igen för att jag hade jävligt kul på Ninton. Jag gjorde ett misstag. Uh, genom att roasta Rask i mina nyheter dagen efter han lämnade 19, vilket jag ångrar som fan. Uh, men som sagt, det är väldigt svårt att vara en YouTube-kreatör samtidigt som man då jobbade med andra kreatörer eftersom att vi hade några av de absolut största kreatörerna på 19, och det är oftast de som är med i nyheterna för att det är oftast de ni följare vill att jag ska rapportera om eftersom att de är ju heta liksom på YouTube och ni vill följa deras liv eh, och då kan det bli lite svårt för mig att liksom, ja, men sila bort skämt om vissa kreatörer och så vidare. Så det var väldigt, väldigt svårt för mig att hitta den här balansen av att liksom så här men lägga en bra rose liksom. Det är också därför ni kanske har sett på mina senaste videos att jag har varit betydligt mycket lugnare. Jag har dragit ner på energin, jag har dragit ner på mina skämt och försökt att vara mer opartisk. Det finns inte så mycket mer jag kan säga om det här förutom att antingen så får ni tro på det jag säger eller så får ni tro på det ni hör. Oavsett vad så är jag inte kvar på 19 och jag har satt mig i den situationen själv. Det var liksom inte askul att säga upp sig från ett jobb som man trivdes väldigt, väldigt bra på. Och jag vet att jag var en jävligt bra YouTube-manager, förutom att jag har fuckat upp genom att roasta vissa kreatörer som kanske var med i 9-ton, vilket kanske inte alltid har varit så bra. Eftersom att man ska ju som sagt tänka på klientens bästa och det kanske inte alltid blir klientens bästa när man sitter på en egen YouTube-kanal och roastar skiten ur dem. Men det är någonting jag har fått lära mig nu i efterhand. Och men, men överlag så vet jag att jag har varit en bra YouTube-manager. Jag har alltid svarat när folk har ringt, jag har löst många problem, jag har fixat mycket samarbeten och så vidare. Så jag hoppas verkligen att jag en dag kan börja jobba på 9ton igen eller något annat nätverk för den delen. För att det var någonting jag verkligen tyckte om och någonting jag verkligen brinner för. Okej, okay, fuck it. Innan vi fortsätter och svarar på lite mer frågor så vill jag bara säga att den här videon är ett samarbete med GameDoom. Den här videon är ett samarbete med GameDoom. Om du är under 18 år så kan du hoppa över den här reklamen, men om du är över 18 år och vill testa på att spela så vill jag uppmana dig att spela väldigt, väldigt försiktigt. Har du problem med spel, kontakta gärna stödlinjen för spelberoende, nummer finns här nedanför i beskrivningen. Lite background story kring GameDoom. de startades 2017 och i början hade de bara casino för CS skins men har nu utökat till slottmaskiner, Live Casino med Blackjack och så vidare, plus betting och mycket mer. GameDoom erbjuder också sina kunder att spela med Bitcoin samt även dra ut sina vinster med bitcoins istället för cash. Det finns massa spel att välja mellan, men några av mina favoritspel är Book of Dead, Blackjack och Doghouse. Så om du använder min kod Clue News så får du 15% reward bonus tillbaka. Om det skulle vara så att du vill kika runt lite på GameDome och spana in deras kasino så finns det alltså en länk här nere för dig i beskrivningen. Och ännu en gång, har du problem med ditt spelande, tveka inte, kontakta stödlinjen eller gå in på spelpaus för att pausa dig själv ifrån spel. Tack ännu en gång till GameDome som har sponsrat den här videon. Okej, okay, nästa fråga är alltså, vem tycker du är den bästa YouTuben ja, Förutom dig själv, älskar din kanal, fortsätt med det du gör. Väldigt bra fråga. Jag har ingen direkt favorit-youtube-kreatör här i Sverige eftersom att jag kollar på typ alla youtube-kreatörer i Sverige för att jag ska kunna leverera nyheter till er. Så jag får aldrig riktigt chansen att njuta av en youtube-video. Om ni förstår vad jag menar, jag får liksom hela tiden bara Skrolla förbi dem snabbt för att liksom leta efter de snaskiga nyheterna. Så att jag har egentligen ingen sån här favorit där jag bara sitter och, och väntar på att den personen ska ladda upp. Men det finns väldigt många bra YouTube-kreatörer som kanske inte alltid är med i nyheterna som till exempel Sebastian Tadros, Gordon Devon. Det är två YouTube-kreatörer som jag verkligen tycker gör väldigt bra content. Sen har vi också Restar. Han skulle jag nog säga kanske är bäst på svensk YouTube just nu. Restar gör sjukt bra content, det ser ut att vara liksom TV-produktion. Men för övrigt så, så kollar jag ganska mycket på det engelska YouTube-communityt och där har ju alltid mina favoriter varit Jake Paul, Logan Paul, Casey Neistat. Men det är också YouTube-kreatörer som kanske inte är så aktiva just nu. Okej, okay, här har vi någon som verkligen vill att jag ska hamna i drama igen. Den här personen skriver, vem känner du har varit mest falsk mot dig på svensk YouTube och vem har varit mest real? Okay, den som har varit mest real är utan tvekan Taschen. Okay, jag tror aldrig jag och Tarsan har bråkat eller varit ovänner eller någonting och han har alltid varit där för mig Oavsett vad, även när han lämnade den svenska YouTube-scenen för att satsa på något annat så har han alltid varit där och supportat och stöttat mig. Okej, okay, över till den här frågan då, vem jag tycker är falskast mot mig i det svenska YouTube-communityt. Och jag ska vara helt ärlig här, jag har svårt att name-droppa en person för att jag tycker att det finns så sjukt många YouTube-kreatörer i det svenska YouTube-communityt som är så fucking sjukt falska. okej? Okay? Speciellt i det här drama-communityt som jag själv är en del av. För att dra ett exempel här. Ena veckan så hänger alla ut Rask. Sen blir Rask vän med de personerna som har hängt ut honom för att nästa vecka gå ihop med de personer som hängt ut honom för att hänga ut någon annan och sen så blir de vänner och så går de ihop sen och så hänger de ut någon annan. Så det går bara runt och runt som i en fucking loop. Jag vet att Verse sa det här till mig för typ två år sedan. Bror, bryt dig fri, lämna alla YouTube-kreatörer, speciellt i drama-communityt för att det går bara runt som en fucking loop, okej? Okay? Man hänger ut Rask, sen så hänger man ut Joakim Lindell, och sen så hänger man ut Clue News och sen så hänger man ut Anjo. Alltså det går bara runt i en fucking loop. Uh, ni alla vet vilka jag pratar om, jag behöver egentligen inte namedroppa några namn här. Uh, men jag skulle säga mitt drama community i helhet, inte för att göra mig ovän med någon nu eller något sånt där, men uh, Rask, Anjo, Joakim Lindell. Hydra back in the days, Verse också back in the days. Uh, det här drama-communityt, okej okay? jag tycker att de är fett falska. Det är också därför jag har valt att gå min egen väg uh, och sagt upp vänskapen med, med i stort sett alla som existerar på svensk YouTube. Okej, okay? jag, jag, jag skriver bara ibland till de här som, som gör family-friendly content som typ den och Tadros och så de här och, och fråga dem om de vill droppa en kommentar till nyheten och så, men där, där går typ min gräns. Jag, jag hänger inte med, med folk längre och jag mår betydligt mycket bättre sen jag slutade hänga med eh med alla YouTube-kreatörer, okej. Okay? Jag har mycket mer tid nu, okej okay? nu kan jag göra massa grejer på dagarna istället för att sitta i fucking massa olika chatter och sånt där. Okej, okay, vi fortsätter lite grann i samma spår här nu då. Varför tror du att du inte lyckas behålla vänner? Och jag tycker att den här frågan är lite vilseledande. För eh, om man tar mig och Tarsan som ett exempel, jag och Tarsan har aldrig bråkat, så det måste finnas någon anledning till att jag alltid hamnar i tjafs med samma personer hela tiden. Har ni tänkt på det? Det är, liksom, det är inte så att jag är ovän med Sebastian Tadros eller ovän med Gordon Devon. Det är alltid fucking samma människor jag är ovän med. <laughs> Sen kan man gå in mer detaljerat kanske på de bråken om man vill det, men det är ingenting jag tänker göra i den här videon. Men det är som sagt alltid samma människor jag gör mig ovän med och ja, det är som det är. Men jag, jag, jag känner inte att jag har svårt att behålla vänner utan Riktiga vänner, de, de är kvar och falska vänner, de gör man sig av med. That's it liksom. Och som sagt, det är alltid fucking samma människor jag, jag har tjafsat med på den här, på den här plattformen. Uh, sen, sen om det är mitt fel eller doms fel, jag har ingen aning, men det är alltid samma människor jag tjafsar med och därför var det skönt att bara ta bort de människorna från mitt liv helt enkelt. Okej, okay, hade du trott på dig själv om du berättade för dig själv för tio år sedan att du hade en kanal med över 230 000 prenumeranter? Svar nej. Okay? Än idag är jag fortfarande väldigt chockad över att det är så många människor som faktiskt vill följa mig och det jag gör här på YouTube. Och lite fun facts, okej. Okay? Jag har aldrig haft drömmar om att bli en YouTuber. Jag satsade på musik från början. Jag har sagt det här tusen gånger förut men jag gjorde hiphopmusik under artistnamnet Två Världar. Uh, släppte en hel del låtar på Wow och sånt på den tiden. Uh, och egentligen så började det min youtube-resa uh, på grund av att jag gifte mig med min fru. Det var en ganska stor process. Ni som har läst min bok Förbjuden kärlek, <laughs> ni vet om allt det där. Men efter att jag och min fru gifte oss så köpte vi en lägenhet i Kärra som ligger i Göteborg. Uh, och då hade jag väldigt svårt att ta mig till studion som låg ute i Ale så att mina bandmedlemmar tröttnade lite grann på mig och bara fuck dig, liksom, man kan inte lita på dig, du kommer inte när du säger att du ska komma och så vidare men jag hade ju familj, okay? jag hade börjat skapa familj, jag hade ett vanligt jobb och så vidare och jag har som sagt alltid varit kreativ, jag gick teater och, och, och tv-produktion på gymnasiet, jag har eh, gjort musik hela livet, jag har varit med i olika tävlingar, jag har varit statist i filmer, jag har liksom alltid älskat media, oavsett om det är YouTube, musik, skådespeleri, teater eller whatever. I alla fall, YouTube började bli stort på den tiden i USA, inte så mycket i Sverige än. Och jag bestämde mig då för att starta upp en YouTube-kanal och jag spelade FIFA i början på den kanalen och lärde folk att tradea. Uh, och jag växte ganska fort, alltså, det tog bara ett par dagar så hade jag 1000 prenumeranter, sen så började jag göra lite collabs med de här andra FIFA YouTube-kreatörerna och sen vips så var man tiotusen prenumeranter, det gick väldigt fort. Efter det så började jag tycka att YouTube var mycket roligare än att skapa musik så att jag började släppa musiken och började satsa på YouTube och efter ett tag märkte jag att det började stå still, jag kunde inte växa så mycket mer på att göra FIFA-videos så jag bestämde mig för att avsluta FIFA-karriären vilket var sjukt jobbigt. För att det var ändå en safe zone, jag hade mina följare, jag hade mina views. Men jag kände att jag ville göra någonting annat så att jag, jag började vlogga, började göra pranks och sånt där. Men mitt genombrott måste ändå ha varit när jag började med Distracts. jag dissade väldigt mycket olika YouTube-kreatörer och bakade in allt i samma distrack. Uh, gjorde musikvideos på det och det blåade som fan. Jag kom på trendlist och stora YouTube-kreatörer började skriva om mig och uh, kommentera mina videos och sånt där, uh, vilket var svinkul. Men mitt största genombrott var nog när jag gjorde Shurda Slakt mot Anis Don Helvete vilka views vi fick, både jag och Anis och vi växte i raketfart på YouTube. Och sen startade jag upp YouTube-kontoret med taschen. Vi fortsatte pranka varandra, vlogga och allt sånt där. Och när Tarsan sedan lämnade eh, för att flytta till Stockholm, eh, då var jag kvar här själv och visste inte riktigt vad jag skulle göra. För att man behöver en side man, okay? som Tarsan, han var min sidekick. Liksom. Jag kunde pranka Tarsan, jag kunde vlogga med Tarsan. Eh, och jag blev kvar här ensam eh, och då föddes idén att jag kanske ska börja med YouTube-skvaller. För att jag kollade på alla på den här plattformen, alla ringde mig privat. Vem är ihop med vem? Vem har gjort slut? Vem ska göra så? Vem ska göra si? Så jag visste ju alltid svaret så att då tänkte jag att fuck it, jag testar och gör det jag gör idag. Vilket blev ett vinnande koncept och jag är så jävla tacksam över det. Att jag kan sitta här och leva på Youtube så att uh, ja, wow. Jag är, jag är sjukt tacksam till alla er som, som kollar, stöttar och supportar mig varje dag. Okej, okay, vad är ditt drömjobb? Och mitt drömjobb är ju utan tvekan just nu Youtube. Okay, jag brinner för Youtube, jag älskar Youtube, jag andas Youtube. Men jag tyckte också det var väldigt kul att vara YouTube-manager på 9 och jag hoppas som sagt verkligen att jag kan få en ny chans där lite längre fram i tiden för att jag såg 9 som en biljett ut från YouTube. Inte för att jag vill lämna YouTube nu men jag är ändå 35 nu, jag börjar komma upp i ålder, jag kommer inte kunna sitta och göra YouTube liksom för alltid och det är bara liksom facts, det är bara sanning. Uh, och jag såg liksom ton lite grann som min biljett ut för att jag tyckte det var sjukt kul att hjälpa andra yngre, hungriga YouTube-kreatörer. För att jag har väldigt mycket idéer, idéer som jag själv inte verkställer för att jag, jag har inte tid helt enkelt. Jag är trebarns pappa. jag är 35, jag sköter YouTube, uh, min YouTube-kanal. Uh, skrivit en bok, skriver lite musik, jag har inte tid att göra de här grejerna plus att jag också har en YouTube-kanal som inte tillåter mig att göra de här idéerna jag har för att på min kanal vill folk bara ha nyheter och jag är fine med det men då är det ingen idé att jag gör de idéerna så då är det kul för mig att kunna ge ifrån de här idéerna till hungriga YouTube-kreatörer om ni förstår vad jag menar så att ja, jag skulle säga att mina drömmar är YouTube och Manager på Ninton Okej, okay, vilka är dina bästa vänner på tuben? Det är Tashan, Verse, Anis Demina. Uf, hoppas jag inte glömmer någon här nu så att jag, <laughs> så jag får skitsen. Men det är väl de tre som jag typ skriver och, och hänger med mest. Sen är det ju väldigt många andra YouTube-kreatörer som är väldigt trevliga som, som jag kan skriva med ibland och, och ringa till ibland och sådär. Men det är väl de tre som jag har Uh, bäst relation till, uh, framförallt taschan. Tarzan är ju min bästa vän, by far. Hur är din relation med Verse? Jag tycker att den är väldigt bra, speciellt nu när Verse inte längre är en del av dramacommunityt. Uh, för att jag och han kunde hamna i tjafs förut för att det var väldigt spänt, uh, vi satt i gruppchatten tillsammans. Alla satt och snackade skit om varandra och alla liksom var stressade inför YouTube och även fast jag gör nyheter och kanske Verse, Hydra och andra YouTube-kreatörer gör commentaries så är det ändå lite grann samma content så man var ändå inne och nosade lite grann på varandras content. Jag vet inte, det blev mycket spänningar mellan oss på den tiden, mycket tjafs och bråk för att vi är också väldigt lika som personer, tycker jag själv. Men sen Verse lämnade dramacommunityt Börja umgås med sköna människor, börja spela Rust och sådär. Så har, jag vet inte, vår relation har blivit mycket, mycket bättre. För att när vi pratar med varandra nu så pratar vi inte liksom skitsnack om andra YouTube-kreatörer som vi gjorde förut. Utan nu pratar vi om liksom spel, gaming, han ska flytta snart, jag ska flytta snart. Vi, vi, vi pratar sånt här, liksom, så här allmänt om livet, hur mår man, hur mår du? Hur går det med dig och din tjej? Och så. Det är en helt annan relation idag så att jag skulle säga att jag har en väldigt god och sund och bra relation till Verse idag. Jag diggar han som fan och som jag sagt förut, dramat med Verse på sociala medier är nog det jag ångrar mest på sociala medier. Okej, okay, vi avslutar med varför är du inaktiv på din vloggkanal? Det är en väldigt bra fråga och jag ska vara brutalt ärlig här nu. Okay. Nummer ett, tanken är att jag ska börja vlogga igen. Men Nummer två, det är jobbigt när man har en så stor kanal som Clue News som drar in väldigt bra views, eh, likes och så vidare. Kontra det då med att man laddar upp en video på sin vloggkanal som är typ stendöd, ingen vill följa, ingen vill kolla. Man, man får liksom dåligt självförtroende och det tar upp väldigt mycket energi och tid att skapa de här vloggvideosarna. Liksom, det är en hel dag, du ska vara ute och filma eh, och sen ska du redigera det och så är det ingen som uppskattar det. Men mina barn läxade faktiskt upp mig för ett par veckor sedan och de sa till mig, pappa kan vi inte bara göra videos för oss själva? För att vi tycker att det är kul och, och då tänkte jag att ja, ah, why not liksom. Jag har ju redan Clue News som mitt jobb, det där kan bli min hobby liksom. Så att eh, jag ska börja och en annan sak också är att jag också är väldigt eh, jag menar, kräsen. Liksom jag vill att det ska vara Sveriges bästa vloggar. Jag vill inte bara vlogga, jag vill göra Sveriges bästa vloggar. Förstår ni vad jag menar? Alltså jag vill ha Casey neistat kvalitet och sådär. Och när jag har filmat och märkt att shit, fokusen var inte skarp här, det här var inte snyggt, färgerna är dåliga, det här blev inte feeling det här blev inte som Casey Neistat, så bara slänger jag vloggen. Liksom. Jag sätter för höga krav på mig själv. Uh, och jag ska försöka sluta ha höga krav på mig själv och bara vlogga och så får det bli som det blir och så får vi ladda upp det och så får man lära sig med tiden och kanske med tiden kanske folk också tycker det är intressant och vill börja kolla på vloggkanalen också så att uh, jag ska börja vlogga, I promise i alla fall tack så hemskt mycket för att ni har ställt uh, ett par sköna frågor och jag hoppas att jag har kunnat besvara dem bra till er uh, och i nästa video kommer det såklart komma ut uh, nyheter jag bara väntar på att Newsen ska, ska finnas där så att jag kan leverera dem till er. Uh, men ni får det bra så länge och som sagt, hoppas ni uppskattar den här videon. Om ni har gjort det får ni väl gärna tumma upp videon. Så ses vi i nästa video. Peace.